behöver göra en presentation och inte har tillgång till PowerPoint så är en möjlighet att använda Google Drive. Det är helt gratis att använda och om du redan har en Gmail-adress så kan du använda den för att logga in. Om du inte har något konto på Google så får du börja med att klicka här uppe på ansök och fylla i att du vill ha ett konto. Det brukar gå för några minuter att få ett konto. Men jag har ett Gmail-konto så jag använder det. Och så loggar jag in. Och Google Drive det innehåller helt enkelt ett enkelt Office-paket helt online som du kan jobba med från vilken dator som helst och när som helst. Och det riktigt fiffiga med det här det är att det du gör på Google Drive det har du ju tillgång till sen på vilken annan dator som helst bara du kan logga in på internet på den. Men i det här fallet så skulle jag inte snacka en massa utan jag skulle helt enkelt ta och göra en presentation. Så då klickar jag här uppe där det står skapa och så väljer jag att det är en presentation jag vill göra. Och sen ser det ut ungefär likadant som det brukar göra när man öppnar PowerPoint. Jag får börja med att välja någon form av tema och jag tar och väljer det här etikett tycker jag ser fiffigt ut och så klickar jag på OK. Och sen så kommer det rutor där jag kan klicka för att skriva. Och det är helt enkelt bara att klicka och skriva i de här rutorna. Och när jag är klar med den första bilden i presentationen så klickar jag här uppe på plustecknet eller snarare på den pyttelilla pilen bredvid plustecknet. Och så kan jag välja vilken typ av sida jag vill ha. Nu vill jag ha en sida som har titel och text så jag väljer det. Och sen är det precis samma sak. Jag klickar och sen så kan jag skriva någonting i rutan. Och nu är jag nöjd med den här bilden och sen så tar jag och klickar på den lilla pilen här uppe igen och väljer att nu vill jag ha en med titel och två kolumner. Och du ser, det ser ungefär likadant ut bara att jag har fått två rutor att skriva i. Om jag vill lägga till ett foto så måste jag se till att jag först har fotot på min dator. Och sen så klickar jag på infoga. Jag klickar faktiskt inte på bild för bild det är själva sidorna i presentationen. Utan jag klickar på infoga och bild med den här lilla bildsymbolen. Det är för att lägga till ett foto eller någon annan bild som jag har på min dator. Och sen så klickar jag här för att leta upp bilden. Och så får jag leta upp den mapp på datorn där jag har bilden. Och jag har den faktiskt liggande på skrivbordet så jag tar bara och dubbelklickar på den. Och när mitt foto har hoppat in så kan jag dra ihop det så att det blir lite lämpligare i storlek. Och sen kan jag bara ta och placera ut det här. Jag lägger det här så att det täcker över den här texten som jag inte vill ha. Det väldigt piffiga också med att jobba i Google Drive eller Google Documents det är att den sparar automatiskt medan jag jobbar så att nu ser jag att det står här uppe att alla ändringar är sparade så skulle det hända någonting med datorn nu så behöver jag inte bli ledsen och besviken utan då kan jag ju bara logga in och hitta den här igen. Men för att kunna hitta den igen så är det rätt så piffigt att döpa den. För som standardnamn så får den namnet namnlös presentation och då är det lite svårt att hitta när man har 20 namnlösa presentationer. Så jag tar och klickar här där det står namnlös presentation och så döper jag om den till presentation om datorer. Okej, det blir superbra. Sen kommer nästa piffiga grej med Google Dokument och det är att jag kan nu visa den här för kompisar som inte är vid min dator. Dels kan jag visa den för de som är vid datorn och då väljer jag bara starta presentationen. Och så går den upp i ett sånt här visningsläge så att jag kan bläddra i den. Men det var inte det jag skulle göra utan jag väljer istället att jag vill dela med mig av den här. Sånt som jag gör på Google Drive det är mitt privata tills dess att jag har delat det med någon. Men om jag vill dela med mig så klickar jag på dela. Och nu är det så att jag vill att fler personer än jag ska kunna se den här. Så då klickar jag här där det står privat endast personer här nedanför åtkomst. Den klickar jag för att ändra. Och så väljer jag att alla som får länken av mig ska kunna se den här. Alla som får länken ska få åtkomst. Och här kan jag välja, till och med så kan jag välja om jag vill att de ska få lov att redigera i den. Men i det här fallet vill jag inte det utan jag vill att de som får länken,
de ska få lov att visa den precis som det blev här. Och så sparar jag den inställningen. Och sen så tar jag den länken som ligger här uppe och högerklickar och kopierar den länken. Och om jag nu skickar den här länken till mina kurskamrater eller till min lärare eller lägger in den på It's Learning eller någon annan kursplattform, så kommer de att kunna se min presentation direkt i sin webbläsare. Det var väl ganska fiffigt och smidigt. En annan möjlighet om det är så att jag ska dela med mig av presentationen, det är att när den är färdig så kan jag ladda ner den. Och då går jag upp här och väljer arkiv. Och sen så väljer jag hämta som. Och då ser du här att jag kan faktiskt välja att ladda hem den som en PowerPoint-fil. Och då går den här presentationen som jag har gjort och öppna i PowerPoint på vilken dator som helst som har PowerPoint och stöd för det nya PowerPoint-formatet. Eller kan jag ladda hem den som PDF-dokument ifall jag hellre vill det. Och sen kan jag då skicka den till de som ska ha den. Lycka till med din presentation!